Svaret från justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 287 av Adam Marttinen, Sverigedemokraterna, om utländskt tiggeri. Ordet går först till ministern. Varsågod. Tack, herr talman. Adam Marttinen har frågat mig vilka åtgärder regeringen har vidtagit för att stoppa det utländska tiggeriet i Sverige och om regeringen avser att ompröva sitt motstånd mot någon form av tiggeriförbud. Jag vill börja med att understryka att regeringen är bekymrad över att personer som vistas tillfälligt i Sverige tigger för sin försörjning och att denna grupp lever under ovärdiga förhållanden. Regeringen har vidtagit en rad åtgärder för att bekämpa utsatthet, stärka det straffrättsliga skyddet mot människohandel och människoexploatering samt underlätta för polismyndigheten och andra myndigheter att agera mot brottslighet som förekommer. Den 1 juli 2018 så trädde nya straffrättsliga bestämmelser i kraft för att förstärka skyddet mot exploatering av utsatta personer i arbete och tiggeri. Bland annat infördes ett nytt gradindelat brott i brottsbalken, människoexploatering. Genom bestämmelsen straffbeläggs att på vissa otillbörliga sätt exploatera en person i tvångsarbete, arbete under uppenbart orimliga villkor eller tiggeri. Förutom det nya brottet människoexploatering så gjordes flera ändringar i straffbestämmelsen om människohandel. Syftet med ändringarna var att förstärka det straffrättsliga skyddet mot människohandel och öka antalet lagföringar. Under 2018 finns ett par exempel på fällande domar för människohandel avseende tiggeri. Den 15 februari 2022 kom det första avgörandet från Högsta domstolen där någon fälls för det nya brottet människoexploatering, och regeringen följer naturligtvis utvecklingen av rättspraxis på det här området noga. Regeringen genomför en historisk satsning på Polismyndigheten. Den innebär att antalet anställda ska öka med 10 000 mellan ingången av 2016 och utgången av 2024. Enligt Polismyndighetens personalstatistik vid årsskiftet har vi nått mer än halvvägs. I syfte att finansiera satsningen så har Polismyndighetens anslag höjts kraftigt. Regeringen har även tagit initiativ till nya regler som syftar till att göra det enklare för markägare att få tillbaka besittningen till sin mark, samtidigt som de som uppehåller sig på platsen tillförsäkras en rättssäker process. Reglerna trädde i kraft den 1 juli 2017. Markägare kan numera under vissa förutsättningar få en ansökan om avlägsnande prövad av Kronofogdemyndigheten utan att behöva lämna uppgifter om vilka personerna som ska avlägsnas är. Vidare kan avlägsnandet genomföras mot personer som har anslutit sig till platsen efter att ansökan lämnades in. År 2020 så bifölls 30 ansökningar om avlägsnande bara i Stockholm, varav 18 verkställdes. Antalet ärenden hos Kronofogdemyndigheten gällande rätten att återfå besittning till sin mark har minskat väsentligt efter reformen. År 2015 inkom 235 sådana ansökningar nationellt, vilket ska jämföras med 65 ansökningar år 2020. Statistiken talar för ett minskat behov av att vända sig till Kronofogdemyndigheten för att återfå besittningen till sin mark. Vidare gav regeringen Länsstyrelsen i Stockholm ett nationellt samordningsuppdrag i frågor som rör utsatta EU- och EES-medborgare under perioden 2016-2019. Uppdraget syftade framförallt till att ge stöd och höja kompetensen hos aktörer som möter målgruppen och till att bidra till ett mer likformigt arbete i hela landet. Länsstyrelserna fick även i uppdrag att under 2020 ansvara för regionala kompetensutvecklingsinsatser i frågor som rör målgruppen. Det finns som bekant inget nationellt förbud mot tiggeri i Sverige. En kommun kan dock med stöd av ordningslagen meddela de ytterligare föreskrifter som behövs för att upprätthålla den allmänna ordningen på offentlig plats. I en dom från Högsta förvaltningsdomstolen meddelade i december 2018 slogs det fast att kommuner får reglera passiv penninginsamling på offentlig plats, det vill säga tiggeri, genom lokala ordningsföreskrifter. I domen konstateras att det finns ett utrymme att införa lokala ordningsföreskrifter som begränsar penninginsamling, förutsatt att de är tillräckligt tydliga med sitt syfte och avgränsade i sitt geografiska tillämpningsområde. Flera kommuner har infört förbud eller tillståndskrav gällande tiggeri genom lokala ordningsföreskrifter. Det är emellertid en polisiär uppgift att upprätthålla allmän ordning och ingripa till exempel när personer uppträder ordningsstörande eller begår brott. Tack, herr talman. Tack. Ordet går till interpellanten Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag noterade också här precis nu på morgonen att det var faktiskt nästan exakt 4 år sedan sist som vi hade den här debatten om utsatta EU-medborgare och inte minst oppositionens förslag om ett nationellt tiggeriförbud. Och jag kunde också notera att svaret från statsrådet är ungefär likalydande idag som det var för exakt 4 år sedan. Man nämner ett antal saker som regeringen tog initiativ till och har genomfört och som också sedan har genomförts, bland annat då skärpta straffen då för människoexploatering när det gäller då andra saker som regeringen har annonserat, inte minst i svaret här och tidigare.
Det är ingenting som Sverigedemokraterna har varit emot. Tvärtom så har det funnits ett ganska stort stöd för alla straffskärpningar som regeringen har kommit med. Och vi har dessutom varit kritiska till att man allt som oftast har tagit i underkant med de straffskärpningar regeringen har gått fram med. Men jag lyfter den här debatten återigen, inte minst på grund av att vi numera tycks dela stora delar av den problembild som det utländska tiggeriet på Sveriges gator och torg innebär. Nämligen att utsatta EU-medborgare utnyttjas i varierande grad för ändamål där kriminella syften kan ligga bakom. Och så här har det inte alltid sett ut, utan när Sverigedemokraterna började uppmärksamma hur den fria rörligheten i Europa utnyttjades och vilken situation som låg bakom, att det ofta kanske var organiserat och kriminella syften låg bakom, så fick vi utstå en hel del kritik, inte minst från Socialdemokraterna och den rödgröna regeringen, om att vi skulle då ha illasinnade syften bakom våran kritik. Men nu tycks vi då, herr talman, dela problembilden om att det här inte bör förekomma i Sverige och att vi bör vidta åtgärder för att stävja det utländska tiggeriet på våra gator. Det här är inte så den fria rörligheten är tänkt att fungera i Europa, att man ska kunna uppehålla sig i Sverige genom tiggeri. Men vi kan bara konstatera kort att trots alla de åtgärder som man nu har vidtagit under de här 4 åren och inte minst under de 8 åren som regeringen har suttit nu i regering, så är det utländska tiggeriet fortsatt utbrett på Sveriges gator. Och trots att man säger att det här är en polisiär sak att upprätthålla ordning och att det finns en viss möjlighet för kommuner att i en begränsad del faktiskt ställa vissa krav på tiggeri, så förekommer tiggeriet även i de kommunerna där man har infört då olika åtgärder via den lokala ordningsstadgan. Så resultatet är ju, låt säga, klent, det är ju obefintligt. Situationen är ju precis likadan idag som den var för 4 och 8 år sedan i Sverige, trots regeringens ansträngningar. Och därmed så blir ju min fråga till regeringen, som jag försökte få svar på men som jag inte fick svar på i det skriftliga svaret: är regeringen att vidta någon åtgärd som faktiskt gör skillnad? Oppositionen har ju pekat på då exempelvis ett förslag om ett nationellt tiggeriförbud, vilket skulle sända en väldigt tydlig signal om att den fria rörligheten kan inte utnyttjas av utländska medborgare för att tigga på Sveriges gator. Den möjligheten skulle per automatik uppstå. En sån signal skulle, tror jag, föranleda att vi på väldigt kort tid skulle åstadkomma resultat som regeringen inte har kunnat åstadkomma under 8 år. Är regeringen beredd att ompröva sitt motstånd till ett nationellt tiggeriförbud? Tack, justitie- och inrikesministern. Tack, herr talman. Min bild är precis tvärtom, faktiskt. Alltså, jag säger Adam Martin att resultaten är klena och obefintliga. Men det är precis tvärtom. Det som skiljer situationen nu från den diskussion vi hade för 4 år sedan, det är ju att det här problemet har minskat kraftigt. Och det har skett till följd bland annat av de åtgärder som vi har vidtagit. För det första så var det ju så, vi sa att ingen ska tvingas till tiggeri. Då sa vi att vi måste se till att vi skärper lagstiftningen i det avseendet, så att vi får bättre straffrättsliga verktyg att komma åt det. Och därför så straffbelade vi det, och vi har en ny lagstiftning då på plats sedan 2018, 1 juli. Och har ett antal fällande domar just för det. Så sent som i höstas så kom det ytterligare en dom. Det var det 2 föräldrar som dömdes för att man hade tvingat sina barn att tigga. Mycket tydligt praxisbildning från domstolarnas sida här, där man använder den här lagstiftningen på ett aktivt sätt. För några år sedan, ungefär samtidigt, så kom vi också med vår lagstiftning när det gällde att ge en markägare då ökade möjligheter att kunna få tillbaka besittningen till sin mark. Att, ja, i praktiken att kunna vräka och köra bort människor som hade bosatt sig där på ett sätt som de inte hade rätt till. Det var tidigare en mycket byråkratisk, omständig process. Drog ofta ut långt på tiden. Markägarna fick betala en avgift för varje person som de ville ha avhyst. De var tvungna till att identifiera varje person och så vidare. Massa sådana här byråkratiska hinder. Vi införde en ny lagstiftning som gjorde det lättare att avhysa personer som befann sig på mark som de inte hade rätt att göra. Och också den lagstiftningen ser ut att ha fungerat på ett bra sätt. Sedan den här lagstiftningen trädde i kraft så har antalet ärenden som då kommer till polis- och kronofogdemyndigheter för avhysning minskat med 70%. 70%. Så det är en kraftig nedgång när det gäller den delen.
Dessutom så talar allting för att tiggeriet generellt sett har minskat kraftigt i Sverige på senare år. Om jag tittar på antalet anmälda brott när det gäller tiggeriändamål så har de brotten minskat sedan 2015-2021 med 85% antalet anmälda brott. Och frågar man polisen vad det här kan bero på, ja, då är man ganska tydlig i sin rapport för 2020. Då skriver man så här, att minskningen av antalet anmälda brott om tiggeri kan ha flera förklaringar. En förklaring kan vara att under 2018 lagfördes fler personer för människohandel för tiggeri än något annat år. Den ökande lagföringen av människohandel för tiggeri kan ha avskräckt förövare. Så att man noterar från polismyndighetens sida att här har de ökade straffrättsliga möjligheterna haft effekt. Och sen som sagt också den här förändringen när det gäller mark, att kunna få tillbaka sin mark. Så att med detta sagt så påstår jag att situationen nu är helt annorlunda än vad det var för 4 år sedan. Och att de åtgärder som vi har vidtagit har haft effekt. Tack, herr talman. Tack, Adam Martinen. Herr talman, min fråga var ju inte huruvida de vidtagna åtgärderna har haft effekt eller inte, utan om regeringen är beredd att göra ytterligare åtgärder för att åstadkomma en större skillnad än den som regeringen har åstadkommit hittills med de åtgärder man har vidtagit. Det är ju det som debatten handlar om här lite grann, med slutklämmen om ett förslag om ett nationellt tiggeriförbud som delas av flera partier numera i den här kammaren. Statsministern, eller justitieministern, säger att man generellt sett kan göra ett antagande om att det har minskat. Men man kan väl ändå ha öppna ögon när man går ut i samhället och se att förekomsten av tiggeri är fortsatt utbrett. Och även om det nu är, låt säga, skulle ha halverats, vilket det inte finns några siffror på om det har gjort, så är det fortfarande så att det finns tusentals utländska medborgare som har kommit till Sverige som tigger på Sveriges gator, och det utgör fortfarande en plattform för människor som kan ha dåliga avsikter med att utnyttja utsatta människor. Och det är, man kan bara ställa sig frågan, är man nöjd med att det förekommer lite grann? Ja, kanske. Det kanske är beskedet från regeringen vi får här, att vi är nöjd med att vi har lyckats eventuellt få ner det lite grann, men att det fortfarande kan förekomma. Jag tycker inte att det är ett tillfredsställande svar, utan jag skulle vilja ha klara besked givetvis, och klara besked om faktiska effekter som ger 100-procentiga resultat. Ska det vara möjligt att komma till Sverige och försörja sig genom tiggeri? Det är ju en principiell fråga, inte minst sett till hur vi vill se den fria rörligheten inom Europa. Och där tycks ju svaret vara från regeringen att det ska vara fullt möjligt för andra EU-medborgare att komma till Sverige och tigga på Sveriges gator. För det är ju det som förekommer trots de vidtagna åtgärderna från regeringen. Ett nationellt tiggeriförbud skulle ge helt andra utfall givetvis, men också helt andra signaler till de EU-medborgare som tar sig till Sverige för att tigga, och då de bakom som eventuellt organiserar det här för att tjäna pengar på människors utsatthet. Vi har sett hur andra länder har hanterat just tiggeriförbudsfrågan i olika förslag på olika sätt, och där man har infört ett totalt tiggeriförbud i regioner, kommuner eller i delar av kommuner, där har tiggeriet upphört. Inte minst så finns den här effekten i Holland, där man har gett stora befogenheter till kommunen att införa just ett totalt tiggeriförbud. Där förekommer inget tiggeri på gatorna i de kommuner som har infört det. En sån effekt skulle givetvis vara önskvärd att se även i Sverige, men givetvis med ett nationellt ansvarstagande, så att inte tiggeriet uppstår i någon kommun, utan att de utsatta EU-medborgarna får en möjlighet att integreras i sina hemländer. Den typen av integrering blir såklart helt omöjlig så länge man sitter på Sveriges gator och tjänar sitt uppehälle genom tiggeri. Så jag skulle gärna vilja ha ett klart svar på åtminstone någon av frågorna här. Ska Sverige tillåta mark åt andra EU-medborgare att komma hit att tjäna sitt uppehälle genom tiggeri? Är det så regeringen ser på den fria rörlighetens möjligheter i Europa? Och utesluter regeringen förslaget om ett nationellt tiggeriförbud som skulle ge omedelbar effekt mot den här typen av tiggeri? Tack. Tack, justitie- och inrikesministern.
Ja, tack, herr talman. Nu säger Adam Martin att det kanske har minskat lite grann. Och sen säger han att det kanske har halverats. Och ja, vi vet inte. Men det jag redovisade, det var ju siffror så att säga, som var mycket, mycket större än så. Om vi tittar på just brott mot människohandel om tiggeri, bland annat när det gäller människohandel, så har det ju minskat med 85%. Och när jag tittar på hur många ärenden som kommer in för avhysning för folk som bor på platser där de inte har rätt att bo på, då har de minskat med 70% till följd av de nya lagstiftningar som vi har. Så att, jag skulle faktiskt tro att även allmänhetens bild är att det här har minskat kraftigt de senaste åren. Och det är precis det jag sa också i den här debatten vi hade för 4 år sedan, att de här åtgärderna som vi vidtar nu, de kommer att ha effekt. Sen är det inte tillåtet att exploatera folk för tiggeri. Det är därför vi införde den här lagstiftningen. Och nu har vi också domstolsdomar på det, att den här lagstiftningen faktiskt fungerar. Sen säger då Adam Martin, ja men vi kan väl ha lokala förbud. Ja men det har vi ju redan. Det finns ju en dom i Högsta förvaltningsdomstolen där man godkänt de här lokala förbuden. Så att den möjligheten finns faktiskt redan nu. Så att, ja, min uppfattning är ändå den att med de nya lagar vi har, både när det gäller avhysning, när det gäller exploatering och de här möjligheterna som vi har, då har vi gått något väldigt långt i den här delen. Sen är det här kanske en syn på vad är det man betraktar som stora samhällsproblem? Alltså hur ser man på de här människorna? Jag får nog säga att alltså, Sverigedemokraterna är ett parti som nästan aldrig visar någon som helst empati mot fattiga människor och särskilt inte mot människor med utländsk härkomst. Tvärtom, man ser dem på dem med förakt och man vill naturligtvis inte ha dem här. Man vill att de ska bara ut. Det är liksom i grunden det som är Sverigedemokraternas grundläggande liksom, hållning. Och jag kan då tycka, och därför så lyfter ni fram det här då som ett stort samhällsproblem. Och jag kan bara säga att problemet i grunden, det är ju fattigdomen i Europa. Det är de stora klyftorna i Europa. Det är att se till att vi kan ha en ekonomisk utveckling i hela Europa som gör att ingen någonsin ska behöva hamna i den här situationen. Det är kanske där vi skiljer oss åt i grunden. Att på vilket sätt man ser på de här människorna som tvingas in i den här situationen. Jag kan då säga att jag tycker att de lagstiftningar som vi har hittills och som vi har genomfört, de är välbalanserade och jag är inte beredd att ta några ytterligare initiativ just nu i det här avseendet. Men där vi verkligen skiljer oss åt, det tror jag faktiskt är hur man ser på de här människorna som tvingas till detta. Jag vill försöka se till att vi kan hjälpa dem ur den fattigdomen, medan Sverigedemokraternas linje tycks i grunden bara vara att de ska bara ut och vi vill inte ha med dem att göra, och så ser ni ner på dem med förakt. Det tycker jag faktiskt i grunden väldigt illa om. Tack, herr talman. Tack. Adam Martinen, Sverigedemokraternas slutanförande. Herr talman, bortsett från de halmgubbar och hjärnspöken som tycks omfamna justitieministerns anförande, så kan vi ändå konstatera att vi är överens om att så länge människor tigger på Sveriges gator så blir en integrering i hemländerna helt omöjlig, och det är ju det som är utgångspunkten och problemet i den här diskussionen, att den fria rörligheten utnyttjas i Europa och att tiggeriet på våra gator inte hjälper till med integrering av utsatta EU-medborgare i deras egna hemländer. Det hänvisas här då till de lokala möjligheterna till tiggeriförbud. I Eskilstuna, som är min hemkommun, har vi infört den här typen av tiggeriförbud som ordningslagen medger. Det vill säga passiv penginsamling är tillåtet. Tiggeriet fortsätter. Tiggeriet finns kvar. Jag ser det när jag är i Eskilstuna. Jag är där rätt ofta faktiskt och ser det varje vecka. Det finns överallt i samhället. Det finns kvar. Och det som jag säger, oavsett om det skulle ha halverats, vilket vi betvivlar, så skulle det fortsatt röra sig om tusentals utsatta EU-medborgare som vistas kvar i Sverige och tjänar sitt uppehälle genom tiggeri i en utsatt situation där integreringen i deras hemländer helt omöjliggörs. Och därav så blir ju frågan, är regeringen nöjd med den situationen där våra gator kan utnyttjas för tiggeri av utsatta EU-medborgare, där kriminella syften kan ligga bakom och ofta har gjort så bevisligen, inte minst med den redogörelse som justitieministern har gjort med de brott som klaras upp.
Och svaret från regeringen är att man inte är beredd att vidta några nya åtgärder, utan den här möjligheten kommer fortsatt att finnas. Sverige kommer vara ett land där man kan utnyttja människor och där tiggeriet får förekomma och fortsatt vara en del av vår stadsbild. Och jag är nöjd med de svaren, för det klargör en viss skillnad i vilken typ av handlingskraft vi har från oppositionen och från regeringens sida. Tack. Tack. Slutanförande, justitie- och inrikesministern. Tack, herr talman. Återigen, allt tyder på att detta har minskat kraftigt på senare år. Antalet ärenden som kommer in för att man måste få tillbaka sin mark därför att folk har bosatt sig där har minskat kraftigt. Jag minns ju när jag tillträdde 2014. Då hade vi ett stort läger mitt inne i Malmö, Sorgenfri. Mitt inne i Malmö där det var hundratals som hade bosatt sig där. De hade bott där i många, många år och ingen hade gjort någonting åt det. Vilket naturligtvis var helt orimligt. Det var efter det att vi tillträdde som regering som det klarades upp. Då var det Malmö kommun och polisen som tillsammans så att säga, gjorde den insatsen. Det var nödvändigt, för man kan inte ha det på det sättet helt enkelt. Sen kom det vara ytterligare våra lagstiftningar eller människoexploateringen när det gäller möjlighet att avhysa människor från privat mark och så, som har gjort att det här problemet har minskat kraftigt. Men den frågan som Adam Martin ändå undviker, som han inte vill prata om, det är ju just varför är de här överhuvudtaget? Då säger Adam Martin att ja, men om de tillåts att tigga i Västeuropa, då blir de ju inte integrerade i sina hemländer. Jag påstår att det finns ett skäl till att de inte är integrerade i sina hemländer från första början. Många av de här människorna, inte bara att de är fattiga, de är också jagade och utsatta för en fruktansvärd rasism, faktiskt. Vi pratar om, framförallt pratar vi om romer från Centraleuropa. Fruktansvärd rasism i de centraleuropeiska länderna som har gjort att de aldrig någonsin kunnat komma in i de samhällena. Förvägrats det helt enkelt. Och då måste vi ju lägga tryck också på de länderna för att se till att man faktiskt tar hand om sina egna medborgare. Och den dialogen måste föras. Men jag ser också att det finns en del, inte minst högerregeringar där, som absolut inte vill höra talas om detta och vill inte ge dem den här möjligheten att komma in. Så återigen, det har minskat väldigt kraftigt, men det är roten till problemet vi måste gå, det vill säga försöka se till att de här människorna kan komma in i sina respektive samhällen och få en bra ekonomisk utveckling och integreras. Tack, herr talman. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 287 av Adam Martinen, Sverigedemokraterna, om utländskt tiggeri är därmed avslutad.